Jäger! Tack! Oj, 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 vad fint! Snyggt jobbat! Finns det fler, tror du? Jag hade fortsatt gå framför vind på den där. Gå åt andra hållet. Oj, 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 kolla! Oj, vad fin! Jättefin! Tack! Det var en stor pippifågel. Va? Det var en stor pippifågel. Jävlar vad han jagade. Mm. Det var jättebra att den var dold. Mm. Du vet. Är det skoj? Finns det fler, tror du? Hur många lade ni? Förlåt? Hur många lade ni? Sex. Han har vitfågeln. Oj, kolla! Sen är det
inåt. Så duktig du är. Ja. Tänker jag rakt. Lite till höger. Anna. Om man ska få vind måste det komma.